jobba som bartender skulle jag väl säga, det är det sociala. Man får träffa, man får experimentera. Precis på samma sätt som att det är kul att utbilda sig så är det kul att jobba. Det sociala, man får prova sig fram, experimentera, ha roligt på jobbet. Det är inte alla som får det, men det får man som bartender. EBS har ett väldigt unikt utbildningsprogram på grund av att vi har ett årligt konvent varje år där vi faktiskt utbildar alla våra lärare. Vi jobbar väldigt mycket med något som heter Learning by Doing, vilket betyder att vi tränar väldigt, väldigt mycket praktiskt, vilket eleverna tycker är väldigt kul. Våra elever gör cirka 1000 drinkar, till skillnad från andra skolor som kanske inte gör lika många drinkar, praktiskt arbete. Vi har olika stationer på skolan där vi jobbar med free pour, vi jobbar med flair, vi jobbar med teori och vi jobbar med barträning. 4 centiliter gin, 2 kontrollen, väl ginen avslut och så bouncer över den också. Vi kör, vi tar ett highballglas och ett kyl martiniglas. Glasen är placerade lite mer tätt. Ja, helt okej. Vi kan bara byta droppkoppen lite snabbt. Jag tycker det är bra att ta kursen i Stockholm. Det är för att skolan ligger mitt i centrum. Man bor mitt i centrum, man är nära till alla nattklubbar, till alla barer, till alla människor man behöver lära känna. Plus att de bästa lärarna är här och den bästa skolan är här. Och det är jättekul. Vad man ska tänka på när man väljer en bartenderutbildning i Stockholm är framförallt att EBS har ju varit etablerad sedan 1999, vilket betyder att vi har 15 år på nacken. Vi utbildar över 1000 nöjda studenter varje år som större delen får jobb. Den större delen utav Stockholms uteliv är just utbildare från EBS. Kursen är jättekul. Man får lära sig allt och man kan redan allting när man hoppar in i baren. Man kan jobba överallt i hela världen och man har lärt sig, man har en bra grund att stå på för att kunna utvecklas ännu mer. Vad vi gör för att utveckla programmet på EBS Värld är att vi håller oss väldigt uppdaterade. Vi reser runt väldigt mycket världen över till de absolut största cocktailstäderna som Tokyo, Barcelona, New York, London, Skandinavien för att kolla vilka trender som pågår så att vi ska kunna möta marknaden vad som gäller idag. För att samla all den här kunskapen och vilka trender som följs, och det kan du få just här på EBS. Alla elever som klarar kursen här i Stockholm får tillgång till vår unika jobbpool som heter matchstaff.com som bara är för EBS-elever, och då får man tillgång till flera hundratals, tusentals jobb över hela världen. Det EBS gör för eleverna när man är klar, massa grejer, man kan alltid ringa tillbaka till sin lärare, kolla vad de vill ha för någonting, men det bästa är det de har nu, matchstaff. Du kan gå in och söka jobb så fort du är klar, du utbildar bartender och de ger dig jobb, kan det bli bättre? Nej. Jag kommer från den här staden, men det som var roligt för mig när jag var här, det var att visa den här staden för de som inte kom från Stockholm. Åka runt, visa coola barer, gå ut och festa tillsammans, lära känna varandra. Det var ju det sociala med varandra, alla eleverna på kursen, som var det roliga. Jag har sett det mesta, men det hade inte de. Att få visa en underbar stad till dem, det finns inget roligare. Gå runt och festa, testa nya barer, prova drinka, vad erbjuder Stockholms nattliv liksom. Det bästa man kan göra, tycker jag i alla fall, som är intresserad av det här. Och rekommenderar till alla. Det är det sociala, det är vännerna och det är utbildningen i sig självt. Allt är bäst med EBS.